Nyanländ. Serien som guidar dig genom Sverige. Idag ska vi prata om högre utbildning och det är därför du är här, Cecilia Ulfsdotter. Du jobbar som enhetschef på UHR, det vill säga Universitets- och högskolerådet. Vad är det precis du gör i ditt arbete? Jag är enhetschef vid avdelningen för bedömning av utländsk utbildning. Och det är precis som det låter, att vi bedömer utländsk utbildning för den svenska arbetsmarknaden. Vi kör på direkt och kollar på en fråga på stan. Jag heter Susanne, jag bor i Stockholm. Vad kan jag studera? Du kan söka in till utbildning här i Sverige, både akademisk utbildning och eftergymnasial yrkesutbildning. Om du vill söka akademisk utbildning så vänder du dig till antagning.se, det är en sajt, eller universityadmissions.se. Om du vill läsa en yrkesutbildning då ska du vända dig till YH-myndigheten. Där kan du få veta allt om det. I Sverige är de allra flesta utbildningarna skattefinansierade redan. Däremot så kostar ju kurslitteraturen och busskort och liknande. Pluggar man så kanske man inte har ett jobb alltid. Så kan man få någon ekonomisk hjälp under tiden man studerar? Ja, det kan man få. Och då ska man vända sig till CSN, Centrala studiestödsnämnden. Där kan man ansöka om att få studielån och studiebidrag. Det finns olika typer av stöd som man kan få. Och står den här informationen om utbildningslängd och liknande, står det på olika språk till exempel? Det finns information på olika språk, så beroende på vilken utbildningsbakgrund du har från vilket land så kan du få information som är särskilt riktad till dig. Ja, då har vi en Facebook-fråga från Davud. Han skriver då: Hej, jag har dyslexi. Kan jag studera på universitetet? Ja, det kan han göra. Svensk utbildning ska vara tillgänglig för alla studenter. Jag tycker att man ska ta kontakt med den samordnare som vanligtvis finns vid universitetet eller högskolan som man ska studera vid. Och är det så att man är en student som har en funktionsvariation så finns det olika stöd att få. Så vad finns det för stöd exempelvis för de som har funktionsvariationer? Man kan till exempel få anteckningsstöd eller teckenspråkstolkning. Ja, då har vi en fråga på stan också. Jag heter Mohammed, jag kommer från Syrien. Jag bor i Ystad. Hur kommer jag in på universitet? Du måste självklart ansöka för att komma in på universitet här i Sverige. Och det gör du på antagning.se. För att kunna komma in på ett program så måste du uppfylla kraven för grundläggande behörighet och för det mesta också särskild behörighet. Grundläggande behörighet det omfattar ju att du behöver ha en avslutad gymnasieutbildning. Den kan vara svensk eller utländsk. Men du behöver också uppfylla kraven för svenska och engelska. Det kan du göra på många olika sätt. Där kan du läsa mer om på den här sajten antagning.se. Vi har ju alla erfarenheter. Tidigare utbildningar, tidigare arbeten, saker som vi har lärt oss i hemmet. Hur kan man ta tillvara på den här kompetensen när man till exempel ska göra en ansökan till ett jobb eller en utbildning? Till en utbildning så kan man absolut komplettera med den sortens erfarenheter som du beskriver. Det skulle vara om man till exempel inte har vissa kurser i sin gymnasieutbildning som krävs här i Sverige. Då kan man ansöka om det som kallas för reell kompetensbedömning. Och det kan man göra i själva antagningen. Då måste man naturligtvis påvisa hur man har tillgodogjort sig de kunskaperna för att det ska kunna bedömas. Då har vi en fråga från Facebook, skriven av Sanas. Kan jag tillgodoräkna mig kurser som jag har studerat i mitt hemland och hur? Svaret är ja, det kan man göra. Först måste man komma in på det programmet som man har sökt till, bli antagen helt enkelt. Och när man sedan har blivit antagen så tycker jag att man ska visa sina utbildningsdokument, sina utbildningsmeriter från den utländska utbildningen för den fakulteten. Då kan de göra en bedömning ifall man kan få ett tillgodoräknande för delar av kurser eller hela kurser eller ibland hela år beroende på vad det är för typ av förutbildning som man har. Vem kan hjälpa till med att översätta ett betyg?
Den språkliga översättningen behöver man göra ifall man har en utländsk utbildning som är på ett annat språk än de nordiska språken, engelska, franska, tyska och spanska. Och det måste en översättningsbyrå hjälpa till med. Och man kan få kontakt med en översättningsbyrå via Arbetsförmedlingen. Då har jag en fråga här från Ali från Facebook. Hej, jag vill ha jobb. Hur kan jag få min utländska examen bedömd? Då tycker jag att Ali ska skicka in sin utländska utbildning till oss på Universitets- och högskolerådet. Och då gör vi en bedömning av den. Det finns 2 olika sätt att göra det på. Det ena är en elektronisk ansökan som ligger på vår hemsida. Och det andra är en blankett som man fyller i. I den elektroniska ansökan så kan man då bifoga sina sina utbildningsmeriter elektroniskt om man har skannat in dem. I det andra formatet så skickar man in det per papper. Bedömningen är kostnadsfri och helt frivillig. Om du har ett så kallat reglerat yrke, det är ett yrke som kräver legitimation eller auktorisation, då ska du begära en bedömning via den så kallade behöriga myndigheten. Och en lista på alla de här behöriga myndigheterna det finns på vår hemsida. Ett exempel kan vara till exempel sjuksköterska eller läkare eller veterinär. Så att titta på vår hemsida och se vilken den behöriga myndigheten är för ditt reglerade yrke. Okej, men då har jag en fundering. Måste jag få en bedömning av er för att kunna få söka jobb? Nej, det behöver man absolut inte, utan det är helt frivilligt att söka en bedömning av sin utländska utbildning hos oss. Det är ju en beskrivning av utbildningen och ett förtydligande så att en arbetsgivare ska förstå vad det är för sorts utbildning som den får i sina händer. Men det man också kan göra är att söka jobb parallellt som man skickar in en ansökan om bedömning till oss. Och då kan man uppmana arbetsgivaren att ta kontakt med oss och få ett förhandsbesked på vad bedömningen kommer att bli. Och vi har ganska gott om arbetsgivare som hör av sig till oss. Det kan röra både utbildning generellt, utländska utbildning i ett speciellt land eller en region. Men det kan också handla om ett specifikt ärende. Så hur gör man om man nu kommer till Sverige och har inte med sig sina utbildningsdokument? Hur funkar det då? Vi på UHR vi gör ju egentligen bedömning av formell utbildning som är dokumenterad. Men vi har fått ett uppdrag nu som vi har kört igång en pilot för att även se om vi kan göra någonting för personer som kommer från krigsdrabbade områden där man kanske inte har fått med sig sina dokument. Och det kommer i första hand då att handla om bedömning av akademisk utbildning bara på den nivån. För att man ska kunna komma i fråga för det så som sagt så behöver man komma från ett land där det kan vara svårt att få fram sina dokument av olika skäl. Och det man kräver då från den som ansöker om det här det är att göra en ganska tydlig beskrivning av sin utbildning. Vad man har pluggat, när, hur det såg ut, exakt vilka kurser man läste och så vidare. Och sen får man gärna också skicka in stöddokument i det här. Det kan vara studentlegitimationer, det kan vara utlåtanden från enskilda lärare kanske eller andra personer i ens omgivning. Arbetsintyg och sådana saker. Så att vi kan göra en kartläggning av hela den här utbildningsbakgrunden. Och då kan man också få ett dokument som heter just beskrivning av utländsk utbildningsbakgrund. Okej då, men vad händer sen? Får man ett utlåtande och vad gör man med det? Precis, man får ett utlåtande och tanken med det utlåtandet är att man ska skicka det som en bilaga tillsammans med alla de utbildningsdokumenten som man också skickar till arbetsgivaren när man ansöker om ett arbete. Utlåtande, man kan säga att det är en beskrivning eller en rekommendation egentligen från vårt håll om hur man ska se på den här utländska utbildningen som arbetsgivare. Det beskriver vilken nivå den ligger på i det svenska utbildningssystemet och också ganska mycket vilken inriktning utbildningen har så att en arbetsgivare ska förstå det helt enkelt. Okej, man har ju hört ett begrepp ofta, validering. Men vad innebär validering och vad är det som sker egentligen? Validering är ett begrepp som vi har hört ganska ofta på sista tiden och hos oss på UHR så gör vi ganska stor skillnad på validering och bedömning. Bedömning av utländsk utbildning det är ju en bedömning av de formella meriterna.
Men validering, det är ett vidare begrepp där bedömning av formella meriter är en del, men där den andra delen innebär en kartläggning och en kompetensbeskrivning, kan man väl säga, utav en persons samlade kunskaper och kompetenser. Och det kan vara kunskap och kompetens som man har tillgodogjort sig på många olika sätt. Det kan vara kurser som ligger utanför det ordinarie utbildningssystemet. Det kan vara arbetslivserfarenhet. Det kan vara speciell utbildning som man har gått inom ramen för sitt tidigare arbete. Och det är det som är validering, en kartläggning av allt det här, all den här samlade kunskapen. Nu ska vi kolla på en fråga på stan. Jag heter Itab Al-Khadra. Jag bor i Stockholm. Vad är ett snabbspår? Det är ett initiativ som Arbetsförmedlingen har jobbat med. Och det handlar om att hitta personer som har akademisk examen och ge dem en snabb väg in på den svenska arbetsmarknaden. Och nu allra senast så har det varit ett initiativ där man har velat få in socionomer snabbt på svenska arbetsmarknaden. Och då har Arbetsförmedlingen tillsammans med oss identifierat de här personerna som har en utländsk akademisk socionomexamen för att de ska kunna göra det här snabbspåret för att snabbt komma ut i svenska arbetslivet. Okej, så då tänker vi så här att jag är en sjuksköterska från Iran och kommer till Sverige. Två olika alternativ här då. Om jag skulle vilja fortsätta som sjuksköterska, vad skulle jag göra då? Och om jag skulle vilja byta inriktning, kanske bli läkare istället. Om vi kort kan sammanfatta det. Vad skulle du säga? Ja, då skulle jag säga att i det första exemplet där man är en utbildad sjuksköterska och vill arbeta som sjuksköterska så är ju sjuksköterska ett reglerat yrke, ett legitimationsyrke. Och då måste man söka om legitimation hos den behöriga myndigheten som i det här fallet är Socialstyrelsen. Det är först när man har sin legitimation som man får lov att utöva det yrket här i Sverige. Om man då inte vill arbeta som sjuksköterska längre av någon anledning utan vill söka sig vidare till en annan utbildning så kan man verkligen göra det också. Och då ansöker man om en plats på högskolan helt enkelt via antagning.se och söker in på den högskolan och till det programmet som man är intresserad av. Och sen kan man när man väl blivit antagen på det programmet eventuellt få ett tillgodoräknande av delar av kurser eller så från den utbildning som man har genomgått tidigare. Och så går man igenom den svenska utbildningen. Då har jag en Facebook-fråga här från Aida. De skriver: hej, jag har gått klart grundskolan och är 25 år gammal. Hur ska jag göra för att få en högre utbildning? Ja, här i Sverige för att man ska kunna få läsa vidare på högre utbildning så måste man ju först ha en gymnasieutbildning. Så att jag tycker att när Aida har läst klart SFI eller när hon kände att hon började bli varm i kläderna med svenska språket, då ska hon vända sig till komvux i sin kommun. Och där får hon veta precis vad det är som gäller för att hon ska kunna bli behörig för att läsa vidare på yrkesutbildning eller akademisk utbildning. Tack för alla fina svar du har gett oss idag, Cecilia. Och vi ses igen. Ha det bra.